Jag bara så frågade igen. Jag är inte själv här egentligen. Jag är ju hippak med mig. Som är där borta. Faktiskt. Vi, för att vi har varit i Alisobas precis. Jag har fejkat lakaka på morgonen. Faktiskt. Jag är väldigt gott faktiskt. Med grädde. Med grädde. Och kaffe. Faktiskt. Jag ser att vår bil här är inte hemma så som du ser. Men jag har faktiskt ringat till min kärlek. Vill jag min älskling. Det var så öppet nu faktiskt. Det är fast det. Jag har fortfarande Drea. Med Drea. Och begränsad surf fortfarande. Jag kan vlogga hur mycket jag vill. Jag måste ändå ha ansvar för det. Ja, vi är tillbaka. Hej, hej. Nu är jag inne och låser min dörr. Så, nu är det låst. Min plånbok kan ligga kvar i handväskan. För jag ska ändå handla sen idag. Inte nu, men sen idag. Senare idag med helt enkelt. Det ska vara så, inte en timme, det är inte förrän jag gör inköpslistan 3:10. Och så åker jag och handlar efter det. På tal om det, jag kom på att jag ska göra på pappkakorna egentligen. Jag kom på att jag kan göra den vloggen sen idag, faktiskt. Ser jag idag. Den här vloggen är om det som jag sa precis. Faktiskt. Det var sant faktiskt. Så sen nu, jag ska handla idag faktiskt. För att, bara för att det är ett minne, det är en här låg egentligen, det är för att det är ett minne från min gamla sjätta person. Så det är faktiskt. För att hon och jag gjorde ju inköpslista. Jag och hon gjorde ju inköpslistorna tillsammans och åkte och handlade tillsammans faktiskt. Titeln är just om det, så jag sa precis. För jag saknar det faktiskt, om man måste vara ärlig faktiskt. Men jag har ju en ny korta person nu faktiskt. Emma heter hon faktiskt. Alltså Emma. Och är det så här? Det här är ju G jag tycker. Så här är jag egentligen. Så här jag är en annan. Jag har ju en ny korta person nu som heter Emma nu faktiskt. Men jag har också Tobias kvar fortfarande. Men jag alltid har det. Alltså vad är det som jag kan säga nu? Att jag är bara lite trött. Inte så mycket, men lite bara. Faktiskt. Men det var så just som jag sa där, för att vi gjorde det, för att ni kommer ihåg att jag gjorde en vlogg med Sara E. När jag gjorde inköpslistan så sa ju jag andra sidan, jag menar andra raden sa jag efter det. För jag sa lite fel, jag kvar i vloggen fortfarande. Och sen så efter det så, lite också så sa jag ju andra sidan är det klar. Och så sa hon bara, ja, men jag får ta spara. Sara, sa hon då. Men efter det så. Och så sa jag, jag skulle säga shark. Jag kunde inte säga det, jag sa shark. Jag bara, jag kör bara haj. Nej, shark det där. Men när jag sa det. Det gick inte så bra. För att min tårtfat stod ju längst upp här på kylskåpet. Jag kan visa. Där uppe.
dörpe stod just med ett tårfat. Så när Sara stängde den här dörren, den här kylskåpsdörren här, alltså vanlig här, man brukar, men hände ju, åkte tårfatet ner på golvet här. Det var så faktiskt. Där åkte jag ner och gick sönder. Och Sara är inte jag då, utan jag blev ju faktiskt jätterädd, men Sara är däremot hos värdedjupa. Det där ordet, alltså. Det ordet, sa hon faktiskt. Jag säger det själva ordet, jag säger bara med mig tecken. Faktiskt, sa hon då. Men vad? Varför lät så här typ? Jag gjorde en vlogg då, under tiden. Då, jättelång vlogg. Då var det som min... Nu säger jag det nu bara nu, faktiskt. Min älskling Tindra. Vi har gjort henne nämligen. Det kanske ni vet om det igen. Ingen tvekan, jag vill inte säga det egentligen. Det är ju pass öppet nu, pass på en gång. Vi är fast det, om man ska vara ärlig. Och så var vi hit då och sova över hos mig. Well, här. Här är medicin. Egentligen, hon ska sova över. Då ska hon sova över hos mig. Alltså hon ska sova över hos mig då, den gången, det var på sommaren då. Och Tinder var på innebandy då innan, alltså hon var ju på innebandy, alltså då hände jag innebandy då. Och vi skulle handla då, jag och Sara, jag och Sara, alltså Sara E. Har inte alltså min dam igen egentligen. Jag har träffat hemma sen nu. Faktiskt, jag har hört det. Hon var ju Orlovstorp. Och då sa hon, varför åkte du ner? Så här, jag bara, du är en vlogg då. Jag bara, kolla upp på kylskåpet så här. Jag bara, där, vad är det? Så sa då, jag bara, det är min tårtform, alltså ett tårtfat och åkte ner. Sara, vad är det ditt tårtfat? Ja, då är det inte så bra att ha tårtfat där uppe. Så då bara, nej, jag har köpt den. Min mamma och jag, så är jag och mamma. Bara, oj då. Se till den att inte ställa den uppe, så då, jag bara. Jag får då säga det, så sa till mig hela. Om du ser den här roggen så får du köpa en ny tårfat till mig, sa jag. Och sen dess har jag lagt till det istället för min önskelista. Alltså min önskelista då. Jag har inte fått det igen, men jag ska få det, hoppas jag. Sen åkte ner då, så gick sönder i 1000 bitar. Eller som hon sa, 1000 bitar. Faktiskt. Och det är min, alltså det är en vlogg om det, långt efter en annan sån vlogg. Att han hade på sönder den då, faktiskt. Då är det ju, den gången är det ju kylskåpsdörren, nu är det ju, idag så ska Victoria åka, Victoria inköpslista inför att åka till Ikefantum handla. Idag så ska vi, nu, Victoria ska, idag har vi gjort, nu har vi gjort inköpslistan inför att åka och handla på Ikefantum. Det vlogg gjorde då, men, och efter så gjorde jag en till sån vlogg. Nu har vi, nu, Victorias tårfat har redan gått sönder redan. Faktiskt. Och då gjorde det, och då hade ju Sara ögoninflammation eller någonting typ av det. Då. Men jag var inte kvar längre. Men så att
Och det här vloggen är ett minne från henne, för i och med att jag saknar henne så är det mycket faktiskt. Det var så faktiskt. Det gör också jag, alltså aldrig. Jag kan säga det annars, efter lunchen annars. Ja, kan jag göra någon. Kanske typ 42 typ. Ja, typ ungefär. Ja, det räcker. Jag ska gå in till toaletten om igen, men innan jag ska göra det. Jag gör det på en gång, jag väntar, jag kommer. Jag är här, det tar bara typ 3 minuter typ ungefär. Typ 2-3 minuter bara. Jag är här på toaletten och jag kommer. Det är med ryggsäckfesten. Det ska packa jag på söndag igen. För då ska jag jobba på måndag igen. För att vi är bara, idag är vi lediga. Faktiskt, vi är hastiga. Det är väldigt skönt faktiskt, om man är ärlig. Jag är här, det tar bara på toaletten bara. Vi är färdig. Det är så här, mig kanske. Imorgon blir jag hemma. Så jag blir hemma 10:50 imorgon. 14:10. Imorgon. Jag ska bara fixa min smoothieflaska snabbt. För jag har inte diskat den. Jag hade bara fyllt på med vatten bara.
Böj här, alltså bara fixa det snabbt. I den här. Så, det kanske vill se kanske. Böj här, alltså bara fixa det snabbt. Jag ska rent i Tinder, det ska jag. Nej, jag ska ta en sån här. Vi ser in i det. Det här ska jag gå på just. Det är den 17 december faktiskt. Klockan 6 i konserthuset. I Göteborg faktiskt. Det är en minnet jag går på Arenas julkonsert. Christmas night. Och det här har jag. Det här är Prinnas grej egentligen. Som man kan sälja en mugga på. Alltså. Jag kan visa vad jag menar. Alltså man kan säga sådana här mycket på, så här. Faktiskt, det är Vasaskeppet, jag har sett det på riktigt faktiskt. Just jag bara fick den här snabbt. Jag är här heter hon. Jag är bara vid köket bara. Men jag är här ändå. Det här är min köksöversten. Det är nästan som vinter. Nästan. Det är jättekallt ute. Ta på er vinterkläder. Nej men jag måste göra det. Jag måste göra det. Jag har just diskborstar här en bak. Det här är mina diskborstar faktiskt. Jag köpte dem på Ica faktiskt. Om ni har såna här diskborstar. Diskborstar heter det jag pratar då. Om ni vill ha såna här diskborstar. Så åk till Ica Kvantum. Eller någon Ica som ni bor nära. Köp såna här. Det är jättebra. Jag gjorde det bara för att jag hade inga. Jag hade den här såna här diskborstar diskborstar tidigare, men den är borta. Det är därför jag köpte typ två nya. Hallå. Jag var så städ idag så jag ska städa kvart över två idag faktiskt. Det hinner jag ju faktiskt ändå faktiskt. Det är så mycket jag ska städa idag. Jag ska bara ta om toaletten, ta hand om. Ska jag bara fixa städa toaletten och dammsugare. Det är det enda jag ska göra, bara. Idag är det i alla fall. Och imorgon så tar jag det andra. Jag ska damma med min Whipper, sweeper, och även tvätta, moppa golvet imorgon. Så idag ska jag dammsuga och jag fixar toaletten idag, bara idag. Och resten så är de andra två grejerna så gör jag imorgon. Bara jag så. Ni kan se den här tröjan på mig. Jag kan cykla. Jag kan fast jag måste bara öva mer på det. Det är det jag ska göra.
Faktiskt. Jag var trött i morse faktiskt. Jag var trött i morse faktiskt redan. Jag hade i fall stress igår. Igår eftermiddag, igår. Så. Jag avslutar min vlogg där inne i sovrummet. Så där, nu tänkte jag avsluta den här vloggen nu faktiskt med att säga då till er. Men så här är det, att för att ta dalarna av det. Jag har ju en dalahäst här faktiskt. Alltså. Men det är helt samma faktiskt. Så den här vloggen är som jag sa precis. Och jag tänkte faktiskt som jag sa precis när jag kom in här faktiskt. Och dessutom kommer jag göra lite mer vloggar faktiskt. Jag vill göra såklart med Hibak, såklart. Jag vill också göra med min älskling, med min egen älskling Tindra. Min älskling Tindra. Och jag kommer också göra det. Några privata vloggar med andra personer faktiskt. Men också vill göra med Tobias, såklart min egen skötta person. Och även Sara Alkohardi såklart. Så det är och andra såklart. Men mest Tobias egentligen. Men min vlogg kommer det här just. Den här vloggen är om Sara i att göra faktiskt. Det tänkte jag nu. Så jag tänkte säga det här nu. Ja det är. Sen nu. Victoria. Sen nu. Sen nu. Victoria gjorde all. Sen nu. Victoria. Nej, sätta nu. Det är alltid så lyst tillsammans. Eller? Ja. Ja, det är det. Sätta nu. Victoria och hennes... Sätta nu. Ja, det är Victoria och Sara är ju det alltid inköpslistor tillsammans. Så här. Sätta nu. Victoria och hennes gamla personal Sara E gjorde alla till inköpslistor tillsammans. Minns inte den här vloggen. Sara, så Sara E. Den här vloggen gör för dig. För jag faktiskt saknar dig. Men det är väldigt sant faktiskt. Om Hibak vill så kan hon följa mig på YouTube. Men så är det faktiskt. Men i och med det här så vill jag säga då till er. För jag måste... Jag ringer till min älskling. Men har jag hellre låtit sig läsa vlogg. Då är det pepparkakor. Då är det jag. Men här gången är de så det är. Faktiskt. Här, den här gången. Det tänker jag säga så nu. Victoria och Sara E. Här gjorde Victoria och hennes gamla personal. Sara E. Gjorde alltid inköpslistor tillsammans. Missade den här vloggen nu. Och glömde på det nu. Så ses nästa vlogg. Jag ska göra.